Vinbergsteatern presenterar Säg det med ett leende, en revy med Magnus och Brasse. Hasse och Tage. Hovel, Rammel. Gösta, Bernhard. Och Arde mamma. Lite ros och kolden är vi vandrar, sonen är vit för tung och svår. Varför en vänlighet är att vi vandrar, därigenom livet fram går. En glimt ibland av kärlek, liv som lyss, det är fram, sprit fram, en liten frukters kyss. Står det lite röda ros och kolden är vi går, sonen är vit. Skriker och skränar och fjompar sig, ni herrar. Det är någonting att satsa på det. Ja visst, de springer inte omkring och skäller på sina män. De inte. Ni herrar, de vet att föra sig och bjuder på restaurang och stryker en på ryggen och säger kiniksens lilla stumpan. Och de beställer in chandobla sherryviner och portvinsviner och champagneviner och fläskaladober och fläskaladober. Och de dansar både det ena och det andra. Ja herrar, det är någonting att hänga i julgran det. Det är herrarna som är högsta hönsen. Fruntimmer, de är bara rädda för råttor och permanentar håret och vräker ner sig med parfym. Herrar, det är något annat med dem. De luktar svett och beväring och gamla strumpor. Ja visst. Men så kommer ju herrarna någon vart här i livets karusell. Ja visst, vad tror ni för exempel att filmstjärnor och prinsessor och cirkusryttarinnor, vad tror ni de går stad och gifter sig med? Fruntimmer? Ni herrar såklart. Och så är det ju herrarna som har fått lite positioner ute i världen, va? Titta bara på... Påven. Ja, Frank Andersson, det här rör alltihop. Och ta slutligen, vad händer med herrar när de blir äldre? Jo, det blir stiliga äldre herrar. Fruntimmer, det blir ju bara gamla kärringar. Alltså, det är herrarna man ska satsa på. Men det tycks ju inte folk ha begripit. Folk springer ju bara omkring och visslar efter fruntimmer. Det är ju herrarna man ska vissla efter. Det gör för exempel jag. Minnen och vända blicken mot vår frydda barndomsdag. Och vi gemensamt av oss klär det eleganta skalan skär. Så finner man en hoper barn som dröjt sig kvar. Vi har ju liksom aldrig vuxit upp, för alla har förblivit små. Kan hända har vi längre kropp, kan hända har vi vuxit upp i visdom och format. Men ändå är man
del av degen före baket. Sätter gärna smör i taket. Genom livet går vi fnittrande med barna ögonen på skaft. Och trots vår röda näsa har vi alltid druckit hallonsaft. Ja, var en av oss beter sig som en femårig nummer. Slår de andras nummer. Alla har förblivit, alla har förblivit, alla har förblivit så små. Den enda jag aldrig kan glömma. Din mun, dina ögon, din lugnande stämma. Och därför jag ber dig, blott att du ger mig ett enda litet ord, och jag är din. Man bör. Och sen går hem, har man ingenting för. Nej, upp på rummet och tuta och kör. Kärlek har ändrat karaktär. Kärlek har blivit mera lätt. Vad har jag märkt på något sätt? Och ringar av guld. Nej, bara kärlek för kärlekens skull. Det är bara morsning och sedan omkull. Kärlek har ändrat karaktär. Det gör detsamma att en mamma sagt hur farligt kärlek är. Sedan pappan ner i trappan upptäcker att de kan det där. Förr fick det mesta ske i smyg. Nu är man mindre blyg. När pappan upptäcker att något ska ske, slår han på radion i rummet bredvid. Och sen på morgon bjuds grabben på te. Kärlek har ändrat karaktär. Förr fick man snoder som en pepting. Fråga flickans svar om lov. Nu får de boder med sin petting och har sin egen sovalkov. Kärlekens blå anemon är en falsk konstruktion. Att tro på jungfrur är dubbelmoral. En riktig kronbrud är knappast normal. En lyckad afton är horisontal. Min teori är sann, tro på en gammal man. Kärlek har ändrat karaktär. Goddag. Är det polismästaren själv jag har en nöjet att samtala med? Ja, det är det. Vad är det som säger att det är någon nöje? Vad gäller så? Jo, säkert kommissarien. Det gäller en stulen liten filt.
Det var en liten rar och varm liten filt. Var det eran fint? Ja, det var min lilla filt. Jag har själv köpt den utav en hästhandlare. En liten hästhandlare. Den har ju förut legat på en liten häst. Nej, det rör sig alltså om en tulen hästfilt. Vem då låg den på er när den blev stulen? Nej, den låg inte på mig när den blev stulen. Ja, men var låg den då? Jo, det var så här va. Kan jag i förtroende nämna att jag hade lagt den lilla filten på kylan på min lilla bil. Och så var jag borta, ja, 2 timmar på sin höjd. När jag sen kommer tillbaka så är kylan kvar. Men filten är borta! Alltså, filten låg alltså på en bil. Nej, den var borta! Ja, men den innan den var borta så låg den på en bil. Då låg den på en bil! Var hände det här någonstans? Ja, det hände på Klara Norra Kyrkogatan. På Klara Norra? Ja. Hade ni tänkt bilen där? Jag hade ställt bilen där, ja. Ja, men där får den väl inte stå på Klara Norra. Det är ingen parkeringsplats. Oj. Vet ni vad det blir? Det blir 25 kronor i böter. Åh, vojne. Nu gällde ju det förstås den här lilla filten. Ni tog alltså felparkerat på Klara Norra. Hur hade ni kommit dit? Hur jag hade kommit dit? Ja, jag kommer uppifrån Klarabergsgatan där. Kom ni uppifrån Klarabergsgatan? Ja, kom uppifrån Klarabergsgatan. Men det kan ju inte vara äckelriktat där. Är det äckelriktat? Ni kan inte sitta och köra hur som helst på en äckelriktad gat. Vet ni vad det blir? Nej. Det blir 45 kronor i böter. Åh, vad inne. Nej, det blir det inte förresten. Nej, det blir det inte. För det var inte jag som körde. Var inte ni som körde? Nej, det var inte jag som körde. Var inte ni som körde? Nej, det var inte jag som körde. Var inte ni som körde? Nej, det var min lilla gumma som körde. Gumma? Ja. Får man fråga om hon har ett körkort? Hon kör väldigt bra. Väldigt bra. Men ett körkort har hon inte. Hon har inget körkort. Men hur kan ni låta människan sitta och köra utan körkort? Vet ni vad det här blir? Nej! Det blir 50 kronor i börsen. Ja, men just det kan bli det. Nu gällde ju inte bara den här lilla pilten. Ja, jag tror att ni hade inte räknat med det här. Nu ska vi se vad det hela blir. Vet ni vad det hela blir? Ja, vad blir det hela? Det hela blir 150 kronor i böter. Ja, det hade jag ju inte räknat med. Nej, för då hade ni väl, vet ni vad ni väl inte hade då? Nej, vad hade jag väl inte då? Då hade ni väl inte kommit hit? Nej. 150 kronor i böter och de ska betalas här och du. Här och nu? Det går inte för jag har inga pengar på mig. Har jag aldrig. Har du inga pengar på mig? Har inga pengar på mig. Har du pengar på mig? Inga pengar på mig. Ja, då, men vad har du då här att göra då? Då? Ni får stanna här, ni får sitta av böterna. Ah. Ni får sitta, vet ni vad det blir? Nej, vad blir det? Det blir 10 dagar och 15 kronor per dag. Det är bra betalt. Men nu gällde det ju en liten rar filt om man blir bestämt. Tyst, allmoge sa jag, ni ska sitta av böterna och därmed jämt. Men blir inte det bra hårt? Hårt! Då går det ju an att sitta på filten, för den har vi tagit reda på. Oj. Nu så ska vi ut, jag har mitt lilla face och jag. Hej! Alla tankar, rynkorna, påsar i kinderna. Tjo, blicken grå, ögon små, munnen är inte glad. Hej. Vi ska faktiskt ut idag, mitt lilla face och jag. Titta på mitt pokerface, skärmfullt som ett bräde. Är det inte
bra, vad sägs, jag ska på sammanträde. Ögonen får inte glo, blicken ska vara klok, så att vem som helst kan tro att man läst en bok. Ett stenansikte gjort av gnejs, bara mun får glappa. Detta lilla trista face får man aldrig tappa. Ingen plats för glam och skämt på vår glada träff. Hej, har man detta facet jämt, blir man någon sorts chef. Jo, nu så ska vi, jag ha mitt lilla face och jag. Alla tankrymporna på sig, kinderna, hej. Blicken grå, ögon små, munnen inte glad. Vi ska faktiskt ut idag, mitt lilla face och jag. Hej, hej, hopp. Vaktmästaren får lov att beställa och raska på här. Jag har inte hela dagen på mig. Raska på, skynda på. Goddag, vad får du lov att vara? Jo, jag tänkte börja med en folköl. Okay. Sen vill jag ha en sexa Skåne. Tack. Och sen vill jag ha det här som är så gott till. Det heter det såna här avlånga blanka saker som andas med såna här, vad heter det? Gälar. Nej, fisk heter det väl? Ja, fisk heter det. Får du lov att vara för fisk då? Ja, namnet på den här fisken påminner lite grann om den här saken som man använder när man gör den här efterrätten. Som vaktmästaren, som min fru skulle göra häromdagen, vet väl vaktmästaren. Det är när man häller på det där som man har till kaffe. Det är väl av väck det? Ja, ja, det är märket alltså. Ja, punch, sträga, korvasé, Grönstedt, trestjärnig. Grönstedt, trestjärnig är inte så dumt, för han var general. Alltså han som heter som den här spriten som man häller på efterrätten alltså. Jo, han var general, han var med vid det här slaget, det här berömda slaget, vet väl vaktmästaren. Vet inte vaktmästaren någonting. Och en okunnig. Jo, han var med alltså 1800 i Frankrike, var den här berömda orten, den heter... Namnet påminner lite grann om det där som man fick som barn, vet väl vaktmästaren. Jo, det vet vaktmästaren, det är söta, kladdiga saker. Vita toppar som man häller chokladsås på, vad heter det? Ja, det är maränger det. Just det, slaget i maräng år 1800. Ja. Men inte fan hette han Grönstedt. Nej, han var fransman, han hade någonting åt magen, han stod med handen så här hela tiden, vad heter han? Napoleon. Napoleon konjak, just precis så heter den där spriten som han använde till den där efterrätten, ja. Som min fru gjorde häromdagen. Vad har man i strumpor? Fötter? Nej, jag menar själva materialet är något töjbart, elastiskt, någonting. Så nylon? Ja, orlon? Nej, perlon. Det är väldigt lätt genomskinligt, lite flimsigt. Krepp, nå mina krepp. Krepsuset? Krepsuset! Just precis, krepsuset, det var det min fru skulle göra häromdagen, ja. Men så klanta hon sig, kan vaktmästaren tänka, det blev stora klimpar i den här smeten. Och det var då hon tog fram den här saken som påminner om namnet på den fisk som jag tänker beställa. Det var liksom ett halvklot så här med ett handtag på, så var det hönsnät i botten på den där kloten. Hönsnät? Ja, alltså väldigt små höns får man väl lov att säga. Jo, så tar man den här klimpiga smeten och så häller man den igen och så kommer den ut alldeles klimpfri från på undersidan. Vad heter den här grejen? Ja, det är ju en sil. Just precis, det är det jag ska ha. En folköl, en sexa Skåne och inlagd sil. Apropå att sno varandras nummer så skulle jag vilja hylla tre av våra kollegor från tidigare epoker genom att vispa runt lite i deras repertoarer. Häng med. En munkbro madam sålde sill, ost och smör. Hon hette Amanda Lundbo. Hennes vindögda bröder, de lade ner rör. Och systern tant Fia Jansson var ingen ungdom, med sju små klimpar och en stor sång. Och på väg var ännu en.
den fula paviljongen i Söders ruckelstad, där livet gick rätt lantligt till. Ja, om jag ej minns fel, var kåken en sorts terrakoja. I stallet spred den ökända hästen i sin moja en doft ifrån den mindre fina världen. Bokfader aktas, kraken borde slaktas, lönnbomskan går in och skär den swish med en byxa som en rak kniv vass. Jasså, sa gossen, minstas. Ja, den visröran den blev kokad i rammelsalamander på lika delar Gerard som på Norlander. Men min hommage är inte klar. Det finns ju en revikung kvar och en omslagens glada tjugodal av sin goodwill. Fanns där visor som idag knappt någon känner till. Utbudet hos Rolf var aldrig snålt. Hade texterna något budskap var det skickligt dolt. En är för liten och en är för stor. En text känns lång och någon för trång. En saknar skärpa, en annan poäng. Men alla har en skräddarsydd refräng, inte sant? Herr Löfgren är inte här idag. Nej, herr Löfgren är ledig idag, men jag kanske kan stå till tjänst. Ja, jo, ja visst. Jo, det var så att jag skulle be att få fotpuder, en burk fotpuder. Ja, tack. Ja. Och någonting mera? Ja, egentligen så skulle jag ju ha sån här ett paket bomull. Ja, tack. Ja, tack. Så var det allt? Ja, och så var det ju det här med ett dussin hålfotsinlägg. Vilken storlek skulle det vara? Normal storlek, tack. Så, ja, var det någonting annat eller kan jag slå in det här? Ja, alltså, inte här Lövgren inne. Nej, som sagt. Nej. Vad är det som ligger på hyllan där? Där. Det är ett livstycke av kamelhår. Jaha, jag får ta det då. Kan vi räkna ihop det där då? Får vi se. 527 och 60. Ja, varsågod. Var det ingenting annat?
Jo, visst jag. Ja, det var ju så sant. Min svåger bad mig att köpa när jag ändå var inne här. Så tyckte han att jag kunde passa på att be att få handla åt honom med såna här hålfotsinlägg. Vi tar några hålfotsinlägg till. Några till, ja. Och sen undrar jag, vad är det där då som ligger där? Det är liniment. Ja, det tar jag också. Och sen den där lilla asken bredvid där. Den lilla asken där, ja. Plåster. Ja, det är plåster, ja. Ja, jag är ledsen. Vi måste stänga nu, för det är ju lördag idag. Ja, det är ju det. Det är ju lördag idag, ja. Ja, tack så mycket och välkommen åter. Tack så mycket. Och trevlig helg. Ska ni säga! Här ska dansas landet åk. Det går bra på alla språk. Hej, hopp, hurra. Nu går det riktigt bra. Hej, ruska dinar fram. Vitaminer har vi. Hej, hopp, hurra. Nu går det riktigt bra. Alla länder passar för oss alla. Alla som man kan locka. Magra, tjocka. Dansa hela natten och efter samma glada sak. Hej, hopp, hurra. Nyss gick det riktigt bra. Hej. Nu ska jag berätta vad jag tycker om ålderdomshemmet. Om ålderdomshemmet tycker jag bra. Vi får en förtjusande miljö där man får valium till middag och så blir till kaffe och fruntimme på rummet. Det fick inte Hasse Alfredsson. Han är vansinnigt gammal. Och har inte min charm. En ond man jag har sett på biografen. Bor du hemma hos din mamma? Eller följer, kommer nog vem som sjöng den klämiga biten? Nej, det var jag det. Alldeles nyss. Och nu ska jag berätta när jag skulle råna SE-banken. De har ju alldeles för mycket pengar. Jag tog bussen vid Brommaplan och då sa föraren, är ni pensionär? Är ni veterinär, sa jag. Är ni pensionär, sa han. Är ni veterinär, sa jag. Så där höll vi på. Ända till det gick upp för honom att jag var veterinär. Och sen löste jag sån här pensionärsbiljett. Det heter biljett och inte billett. Billett, som Alfredsson säger. Han är vansinnigt obildad. Så satt jag med där i bussen. Och vem kom in i bussen om inte Lasse Holmqvist? Jag kände igen Lasse Holmqvist. Fast han har gått upp 4 kilo och klätt ut sig till Birgit Nilsson. Och så tog Lasse Holmqvist mig i armen och sa, följ med här farbror, sa han till mig. Och tog ut mig i bussen. Och då tänkte jag, han ska nog ha med mig det där här i mitt liv, tänkte jag. Så jag slet mig, jag är på rymmen från Lasse Holmqvist. Och tänk om jag hade suttit där i här i mitt liv. Va? De hade tagit in då alla från mitt liv. Mina gamla lumpiskamrater till exempel. En satt jag med på Långholmen ett helt år. Ja, det gjorde man på den tiden. Nu sitter de i Domänverket. Det är inte trevligt. Och sen hade de tagit in min gamla
skolmagister, han är 175 år. Och han har ju suttit i den där gymnasieutredningen de sista 50 åren. Honom skulle de lägga ner istället för Adolf Fredrik. Det tycker jag. Och sen hade jag en skolkamrat som hette Palm. Var en liten gubbe, han blev städarmästare sen. Och han stod i lilla skogen och pratade politik. Och den har de gjort till statsminister. Och en sån regering han omgäser med. En har förlorat talförmågan. En har tappat minnet. Och en längtar hem till Borlänge. Va? Det är inte trevligt. Men nu ska jag berätta. Vad gjorde med pengarna som jag rånade SE-banken? Jag satte in dem i SE-banken. För de tänkte väl, så jävla dum är väl inte gubben som sätter in dem i SE-banken. Och då så nu har jag mitt på det torra. Gammal man gör så gott han kan. Och nu ska jag ta reda på biljetten. Och åka till dans för mogen ungdom. Gallerian hade rak, gallerian hade rak. Kommer ni ihåg vem som sjöng den klämmiga biten? Det var inte jag den här gången, det var Carola. Blanka skor och gabarin kostym. Sen är man klar för diskotek. Man doftar kar av akvarera herrparfym. Där har de undertröjor med sex mycket mocka brallor utan någon kalsong. Mycket hår och hög musik och flimmer och en jävla hållig. Och om man säger får jag lov till någon dam, får man till svar ett hånfullt flin. Fast man tagit på sin bästa mellangrå kostym av gabardin vid 33. Är man passé vid 35, så kan man hälsa hem i 41. Är man en skämt och höjer upp, så åker man på en propp. Ja. Men om man nu inte vill dö i 30-årsåldern, om man inte nöjer sig med att sitta i stadsparken och mata duvorna och titta på små flickorna i sandlådan, vad gör man då? Sådana där broderade hot, det kan man inte köpa. För de gör de ju bara i barnstorlek. De verkar ha så kul, de där långhåriga sakerna. Man blir så förskräckligt avundsjuk. Man får väl hämta vid sitt vattenhål på döden som en gammal elefant. Eller måste man till Sundbyberg?
Jag är ute när gubbarna är inne. Jag är inne när gubbarna gått ut. Det är det som är livet på en pinne. Och vår kärlek den tar aldrig slut. För det tröttar ju inte alls en sinne när man träffas så där halv minut. Jag är ute när gubbarna är inne. Jag är inne när gubbarna gått ut. Jag tänkte be att få läsa en liten saga av H.C. Andersen. Vad ska jag föreställa? Kejsarens nya kläder. Ja. Jag går alltid i Algots byxor. Mm-hmm. Det är jag som är Algot. Vad är det som har hänt? Jag har blivit nedslagen på Sergels torg. Jag skulle ropa på polis. Han var polis. Och vad är det med dig då? Oh, jag var på en ishockeymatch och så fick jag en ölburk i skallen. Jag bara dar som foten. Åh, det har glidit ner. Gösta, säg, vad ser du i den spegeln där? Åh, mitt ansikte. Åh, gudskelov, jag trodde det var mitt. Gösta. Ja? Vill du se mina aktuella ringar? Ja, gärna för sig. After dark. After bak. Pastor Ludvig Jönsson. Pastor Olof Palme. Ringhals 2. Polisen efterlyser en bankrånare. Men man har inget signalement på mannen därför att han hade en strumpa över huvudet. Ja. Men så här ser de damstrumpa ut. Hörrni. Jag skulle täta en läcka. Är det från Vattenverket? Nej, det är från Säpo. Gösta, jag har blivit byggmästare. Ja. Jag bygger luftslott. Är det på kanslihuset? Nej, Domänverket. Det är Bernhard som har hus för allting. Han ska väl köpa lite olja utav mig. Ja, gärna. Flaskan är ju tom. Ja, det är veckolja. Nej, men Erik, att du inte skäms och springer efter flickor i din ålder. Hon är inte alls i min ålder. Är det det, Gösta Bernhard? Nej, men Stig Bergendorf. Jag känner inte det. Ja. Jag känner till en fracken. Vadå, känner du en fracken? Nej, det är Henning Sjöström, han fick låna min tagelskjorta istället. Gösta, ja? Jag har hört så mycket om allt vad du har gjort för radio och tv. Äsch, det är bara bagateller. Ja, det är det jag har hört. Åh, vad det är skönt med snälla och vänliga människor. Bara synd att det är så ont om dem. Jag tycker att vi själva skulle kunna vara lite snälla och vänligare och generösa mot varandra, va? Ja, men ta hand om varandra, var som en enda stor familj. Visserligen har vi en regering som tar hand om våra bekymmer och har vi inga som skaffar en oss. Men annars, tänk om vi kunde vara som en enda stor familj, va? En enda stor härlig familj på det här lilla jordklotet. Men det är ju inte så stort, nu skulle vi kunna ta hand om oss i alla fall, va? Ja, men... Varför ska det vara sån diskriminering och nedvärdering av folk som ser lite annorlunda ut eller födda i ett annat land? Jag tycker gott vi skulle kunna vara som en enda stor familj och verkligen ta hand om varandra på något sätt. Alltså. Jag blir alldeles förtydlig när jag ser hur de behandlar de stackars negerna i Amerika. Jag tycker där kunde vi själva vara lite generösare och lite vänligare på något sätt. Alltså. Vi kunde umgås med lite grann. Det behöver inte bli någon vana. Någon gång om året kanske. Ja. Jag träffade själv en sån här svarting en dag. Jag tog en i hand och hälsade på precis som han var en av oss. Inte svärtar de inte. Ja. Nej, jag tycker gott vi kan försöka ha och vara lite vänligare mot varandra på något sätt. Alltså, tänk om alla kunde vara som vi här i Europa. Västeuropa menar ni förstås. Själv har det lite svårt kanske för araberna.
De har ju svårt för sig själva också för all del. Så jag säger, så bevara mig väl som Tutankhamon sa när de skulle balsamera honom. Ja. Och det ligger någonting i det faktiskt att vi ska försöka att vara rädda om varandra och vara rädda om oss själva och ta hand om varandra. Och hushållskassan måste vi också ta vara på och vara rädda om. För den familjen menar får inte ha dåliga affärer. Det finns ingen värld att umgås med folk som har dåliga affärer och ont om pengar, va? Och där kan vi faktiskt skippa England med en gång tycker jag. Va? Med sina pajer och kolsäckar och allting. Och spanjorna ska vi bara inte tala om, va? De lever ju utesluten på våra resecheckar och har gjort i åratal. Vi ska inte behöva slänga ut miljontals utav devalverade kronor bara för att få lite sol. Va? Lite skiten sol. Vi har solcyklas själva. De här solarierna står som spön i backen. Nej, jag tycker vi ska hålla oss till Skandinavien. Tänk om alla kunde vara som vi här i Skandinavien. Vi är som en enda stor familj. En enda stor familj. Va? Ja. Ja, tycker om varandra faktiskt. Ja, danskarna tycker inte om oss. Vi behöver tycka om dem heller för alla. Och norrmän ska vi bara inte tala om. Va? Nej, de är den stora korken de har. Jag kan inte glömma unionskrisen 1905. I Finland borde bara mongoler så inte mycket tala om det. Men alla vi här i Sverige, va? Detta gudabenåda av långa, långa land. Tänk om alla kunde vara som vi är. Va? Vi älskar ju varann och uppskattar varann. Och efter förtjänst kan man säga också. Ja, utom skåningar, smålingar och norrlänningar. Det är ju släkter för sig det. Men alla vi andra, va? Alla vi här i Stockholm. Tänk om alla kunde vara som vi är, som en enda stor familj, va? Här på Djurgården till exempel. Eller för konstaterade ytterligare, tänk om bara om alla kunde vara som vi här på cirkuskväll, va? Vi är som en enda stor familj, va? När jag sa Djurgården för så menar du kungliga Djurgården. Och då kom jag också att tänka på, tänk om bara om alla kunde vara som vår vackra drottning och vår unge kung. Och jag själv. Va? Förresten, vad fan ska vi ha monarkin till? Vad roligt att se dig. Hej, hej. Nu får jag fråga dig en sak. Har du sett den här filmen Vildlingon? Ja, jag såg den här om dagen. Nej, men vad roligt. Har du gått och sett Vildlingon? Nej, men berätta, vad tyckte du? Är den inte fullkomligt under? Jag tyckte den var förfärlig. Målig. Jag håller verkligen med dig. Det tyckte jag också. Jag satt och sa usch i bänken hela tiden. Jag menar,
Hur kan de släppa ut sånt dravel, tänkte jag. Ta henne där i huvudrollen, till exempel. Jag menar, hon spelar ju som man. Hon var det bästa i hela filmen. Som man sitter trollbunden. Det tycker jag också. Du tar den där scenen i badkaret, vet du, där de liksom... Jag menar, där är hon ju helt enkelt. Där är hon inte bra. Nej, där är hon inte bra. Jag skulle ju säga det. Och du, den här äckliga scenen i garaget. Toppscen. Usch ja, det är en toppscen. Tänk, där tycker jag hon är faktiskt är förtjusande. Ja, håller verkligen med om det. Du. Du får inte glömma honom heller. Du förstår att han är... Tycker du verkligen om honom? Han är inte bra. I själva verket så tycker jag han är ganska odräglig, om jag ska vara ärlig. Det är lustigt, tänker jag. Tycker han är fullständigt sagolik, förstår du? Ja, i den här rollen, den passar jag honom. I den här rollen är jag förfärlig. Nej, den passar honom inte alls när man tänker efter. Han räcker inte till, ser du? Nej, precis vad jag sa. Han räcker inte till. Och du, vet vad jag satt och sa med er? Jag sa så här. Det märks, sa jag, att han inte har den ringaste skådespelarutbildning. Inte! Han har ju gått till Dramatens elevskola ju. Ja, det märks. Ja, alltså det märks att han är en bra skådespelare fast han har gått igenom Dramatens elevskola. I själva verket så är han en av mina allra största favoriter. Ja, ser du. Får jag fråga då, vad är det du tycker bäst om hos honom? Vad jag tycker bäst om hos honom? Ja. Jag har ju alltid tyckt bäst om hos honom. Eller om honom bäst. Eller jag tycker om honom bäst som han är. Alltså, just det där manligt kraftfulla... Är det någonting man kan säga till hans nackdel, så är det väl att han saknar manlighet. Ja, just det där manligt kraftfulla, det efterlyser man hos honom med. Hörru du, får jag fråga dig, vad tycker du om Mjölnan? Mjölnan? Mjölnan som dyker upp i slutet av filmen, vad tycker du om honom? Är det en mjölnare med? Ja. Ja, som dyker upp mot slutet av filmen, just hela precis. Mjölnan. Ja. Ja, han är... Ja. Jag ska bara säga att han är... Vad tycker du? Jag frågar vad du tycker. Du gör det, ja. Mm. Ja, men jag säger det att han är... Jo, jag vet vad han är. Han är liksom lite... Ingen märkvärdig. Fast bra. Ibland i vissa scener. Tycker du om honom eller inte? Ja eller nej? Ja, på 7-föreställningen var han bra. Han var väldigt bra på 7:an därför att han hade lite för mycket mjöl i 9:an. Nå, ja eller nej? Alltså, ja eller nej, min personliga uppfattning om honom. Ja eller nej? Jag kan inte. Geléknutte! Tycker inte du att du borde skämmas? Vad tycker du? Tänk om Harlem bara visste vad jag genomgått för pers. Jag blev svensk och sa goodbye till både gin och biff och bärs. Sen jag tog det stora klivet över grönsakslandets gräns har jag långsamt skiftat style. Från korpulens till pumpalens. För var jag fat, Mammy Brown, the biggest girl in town. Men sen jag kom från Talmudgården är min image upside down. Nu är jag slim, Lily Brown, the thinnest thing in town. Och cirka 50 kilo less to hang around. Från min senaste turné runt landet har jag lärt och vet att musiken kan vara het fast inte sångerskan är fet. När publiken väl fick syn på mig så kom en storm applåd och i tidningarna skrev de att det hängde på en tråd. För var jag fatt, Mammy Brown, the biggest girl in town. Men sen jag kom från Talmudgården med min image upside down. Numera slim, Lily Brown, the
sett nästan en town. Och cirka 50 kilo less to hang around. Jag har hälsosamma linjen, fick mig snärigt och håll mig fast. Det är jäkligt skönt med grönt och en begärlig last för last. Av potatisvatten tar jag näst in till överdos. Av surkål blir jag hög som fan och drar St. Louis juice. Getting round the biggest girl in town. Men sen jag kom från Palmogården i min image upside down. Nu är jag simlig now. The thinnest, thinnest thing in town. Cirka 50 kilo left to hang around. Simlig round, round, round. The thinnest thing in town. Cirka 50 kilo left to hang around. Resande från Oskarshamn uppe på rummet i Mölle by the sea. Så hon hade jävligt dåligt samvete, så hon bara kastade sig ner på golvet där. Och så sa hon: snälla förlåt mig Nisse, förlåt mig Nisse, förlåt mig Nisse, sa hon. Och då så sa jag: visst fan förlåt jag dig, jag är storsen. Så hoppade hon upp och så tjaos. Jag bara pussade henne igen och kärleken härskar nu i vårt hus. Och jag har börjat knäppa upp hennes gräsliga blus. Ja. Oh yeah! Numera man står i provrörskö, inte precis paradismiljö. Paradis okej för länge sen, då kärlekens frukter föll en och en. Ungar födas nu i miljon, spottas fram per insemination. Alla ser ut som likadan, springa kring i ring, sjunga till varann. Naturbarn, inte tycka bra. Alla utom vinsen. Naturist, de som födas fram idag snart sjunga på långan ra. God dag på er alla. Vårt namn är Carl Nilsson. Så här ser man ut inom rikets dörr och hank. En Nilsson, en Tillsson, en Tillsson, en Tillsson, en Tillsson. Vår far är en dator, vår mor en spermaband. Yeah. På er alla, vårt
ut inom rikets dörr och hall. Lingelingelingeling, hallå? Ja, det sjang. Goda hän, ja hän, nej hän, ja hän, adjö hän. Jag är hund här. Jo, jag sa just det att jag är hund här. Hos herrskapet Gustafsson. De har gått på teatern, på Oscarsteatern. Och jag fick inte följa med för jag är hund här. Jag ska stanna hemma här och laga ångbåtsbiff. Till teatersupén. Jag är hund här, jag har ju inte betalt också. Jag får inte äta någon ångbåtsbiff. Förra veckan åt jag upp en katt. Det är väl ingenting att springa och babbla om att man har ätit upp en katt. Finns så mycket katter så. Hundskatten betalar de inte, de rackarna. Inte arbetsgivaravgiften heller. Men de klarar sig nog nu när Kjell-Olof Fält har avskaffat angiverilagen som man säger. Det är mycket sympatisk karl den här Fält. Han har vid ett flertal tillfällen givit oss låginkomsttagare ben, fläskben. Fält han säger han har hittat på det där alldeles själv, säger han. Men då ljuger Fält. Han har stått i porten och hånglat med en folkparti. Ja, det är rätt. Klappa bara. Jag ska klappa mycket. Nåja, i alla fall, husbond, han har bjudit hem den här Andropov och Ronald Reagan på teatersupé. Vi ska äta ubåtsbiff. Jag ska säga här. Husbund, honom ska bita i benet på lördag. För då har han inte någon skitstövlarna med sig. Jag är med i BIF, Butlersarnas intresseförening. Jag är hund här. Frihet åt alla butlersar. Den där klämmiga biten, kommer ni ihåg det? Det var ju vi det. Ja, det var ju bara ett par sekunder sedan. Och vi hade samma hyda kostymer på oss. Mitt namn är Carl Nilsson. Johannes, är du där? Goddag, mitt namn är Gunnarsson och jag är verkmästare i magen. Jag säger bara Roger Moore. Mitt namn är Karlsson. Häng på dig, Sickan Karlsson. Fimbern Karlsson! Grabbarna i bandet kallar mig Brasse Begåvia. Rymden, hallå, är det Andersson i medan? Nej, det är Alice Timander. Min far hette Kurt. Är det inte Fingal Olsson som står där borta? Men Knasper stod där. Där stod och Vipper upp och stod. Gedmästare Vipper upp stod där. Ja. Valfrid Lindemann stod här. Jaha, Tagelhotan hänger där. Och cockpiten hittades 30 meter från nedslagsplatsen. Där. Och Tantzinge stod där. Knasper stod där. I hörnet av alla vägen och Sturegatan. Åh! Jag ger upp, jag har fått nog. Och vi ger fan i hur de stod. Det var alla glada grabbarna som aldrig tog ett glas. Ja, det var alla glada gossarna som drack direkt ur flaskan. Rom, rom, rom. Nej, ingen romeskvätt gör med koskenkorvan. Grytkorv! Koskenkorv då, för fan. Finns det ingen is till punchen? Varför finns det så mycket grådor i år? Det beror på att det är grådor i år. Jag vill ha blommig falukorv till lunch, mamma. Får jag persuadera fröken Hubriett mot vattenkiosken? Ursäkta! Äta bör man, annars dör man. Och dricka skvätt jobbet koskekorva. Eller ett glas mer champagne. Du ska inte komma snabbt om champagne. Hörru du! Lite vis champagne i kålet, halte maltan pompadur. 36 när hon klev i och 37 när hon klev i. Då kan man börja snacka om champagne! Pitt! Pitt! Är det i de små, små detaljerna som gör det? Pitt! Det är någon som lagt rabarber på min pitt! Så
först så går den upp, så går den ner, så går den upp. Ja, det går så länge som det går och sen går det inte alls. Inte fan kunde han få upp den. Vad har du i fickan, lill? Är det en liten pastill? Yes, we have no bananas. We have no bananas today. Jag kan inte räta på ryggen. Det är någon som i pansen har knäppt ihop västen i gylfen. Relax och kalla. Ni blir slikt. Sex som råd jag ger. Laga matrasken nu, få dem väck. Tänk aldrig på dem mer. Om du upp på säckar spar, så blir de fler och fler. Hej! Lägg dina säckar i en annan. Sex som råd jag I'm free.